Jag är Emma, sa den gamla teaterrottan högdraget. Och jag vill bara meddela att jag avskyr gröt. Det är tredje dagen ni äter gröt. Ska inte Emma sitta ner, sa Muminpappan. Vi trodde huset var övergivet och därför... Huset, avbröt Emma och fnös. Huset, det här är inget hus. Hon linkade fram till middagsbordet men satte sig inte. Jag går och släcker lamporna på gamla trötta ben. Och jag ser vad ni gör och jag hör vad som sker. Och nu frågar jag er, säg vad bråkar ni för? Ni säger att allt är så farligt och stort. Och ni piper och pratar om allt ni har gjort. Jag vet att ni drömmer och jag vet att ni är små. Men ni ska äntligen se som det är. Det blir aldrig bättre än så här. Mitt jobb är lort och skräp och damm, men låt mig säga till. Huvudsaken är att man får gno med vad man vill. Och jag hör vad som sker och jag ser vad ni gör. Och nu frågar jag er, säg vad bråkar ni för? Ni väsas om allt, ni funderar för känt. Och om allting så nära på kunde jag ha hänt. Det är svart. Ni ska äntligen se som det är.